Hur reagerade du när du fick beskedet i morse? Jag tycker det är väldigt allvarligt. Att människor dör på sitt jobb. Man går hemifrån på morgonen och kommer aldrig mer hem. Jag tycker det är helt oacceptabelt att människor ska förolyckas på sitt arbete. Vad kan du säga om olyckan? Jag vet inte tillräckligt mycket för att kunna uttala mig om den konkreta olyckan. Vad ska ni göra för att förhindra den här typen av arbetsplatsolyckor? Regeringen satsar 100 miljoner kronor per år de kommande åren för att förstärka arbetsmiljöarbetet. Det handlar om fler inspektioner från Arbetsmiljöverket. Det handlar om bättre föreskrifter. Det handlar om mer resurser till de regionala skyddsombuden. Vi kommer också att ta fram en handlingsplan för arbetsmiljöarbetet. Och tillsammans med parterna ta fram en nollvision mot dödsolyckor på arbetsplatserna. När kommer den här handlingsplanen? Vi kommer att påbörja det här arbetet nu inom kort. Det kommer att hoppas jag blir klart under nästa år. Är det några särskilda åtgärder ni vill se för just byggarbetsplatser? Det finns det säkert, men jag vill samarbeta med parterna och jag vill lyssna på den expertis som finns innan jag tar ställning till det. Kan det vara på grund av så här, minskade inspektioner? Det kan det vara, men det kan också finnas annat som att säkerställa att man har ett gott samarbete om det finns många entreprenörer, att vem har egentligen ansvaret för arbetsmiljöarbetet och att säkerställa att det finns skyddsombud på plats, att man har kollektivavtal. Kommer ni gå vidare i något sätt just i det här fallet? Jag har inte tillräcklig kunskap om det här fallet för att kunna uttala mig om det.